Zlatan Ibrahimovic. Jag tror helt enkelt att det var en liten vrickning, för den kunde alltså fortsätta att spela med den, men det är lätt hänt att det blir lite blödning runt omkring, så det är mer av säkerhetsspel att man kyler ner den och sedan tejpar för att inte få dit mer blod, vilket då skulle kanske skapa lite problem för själva fotleden. Men det var en skön kommentar, jag kanske mös lite för mycket idag. Ser ut att vara Malmö som börjar straffsparkslinjen, det buas här inne. Abiati hur som helst på väg ner mot målet. Jag tror att publiken tycker att det här tar för lång tid. Ja, och de vill ha den vid andra målburen. Den kurvan är irriterad, den andra applåderar ju. De vill ha den hos MFF-fansen. Yes. Kan man så mycket över det? De kan väl se där borta också. Abiati går hur som helst till målet. Ricardinho startar för Malmö. Planens främsta i den andra halvleken kanske. Ja, ihop med Nilsson tyckte jag som gjorde det jättebra framåt också. Hela tiden löpvillig, tar emot bollen bra, smarta löpningar framåt. Bra straff. Cassano härnäst för Milan, nu kommer det buas. Också en spelare som många supportrar runt om i världen har åsikter kring. Retfullt enkelt. Iago Fernandes för Malmö. Men den där slog han lite för hårt mitt i målet, för att han väljer att lägga mitt på mål, men det kunde lika väl gått åt andra hållet, för han ser inte var målvakten går. Då hade han tagit den om han slått det åt det hållet han gick. Nock i straff. Säkert. Emanuelsson för Milan. Frågan är ju när han är Dalin. Alexander Nilsson då för Malmö. I den tredje omgången, inga missar ännu. Abiati. Och Oddo för Milan. Rutinerade Oddo. Adalini är nära, men det räcker inte.
Och då vinner Milan matchen, och man gör det efter ett straffavgörande, och då blir